Känn krafter. Ja.
hjärtligt välkommen till stämmorna och till fyra Ungdómsstevnan och till alla till ordentligt välkomna. Och möten våra strömta i vr.fo och lunch har vi lagt ut av Facebook-sidan till Betesda och Betesda.fo. Så vi är live RCA och så om det känner någon som inte får vara i kväll så måste jag äntligen säga viktigt att det är allt live. Yes. Möte blir omsatt till engst och headsetten är att få 8 flera barn här ute att det kommer in och så till Linstra. Man ska säga engst nu. If you want a English translation, then right when you enter the building and to the left on the table there are headsets. Yes, och så väsnet är ju bort att vi är och till ingången så är det högre, ständer skiltet och ja, ständer faktiskt allt och så är det bönerum och reflektionsrum och ja. Och det är också trappnar och så den första hålen vinstre det är bönerum och så den inte den nästa hålen men den tredje hålen till vinstre det är reflektionsrum. Här är så tecknet för det är äntligen att man brukar och det är lite tecknat färdigt till. Nu kan vi bäcka börja i bön och så för Game Master Josiah att ha ett spelklock. Jeg skal bare bryde i bønn. Gå god, takk for en dag en dag. Takk for at vi kan møtes til Betesda. Takk for at denne stevnen kan være atter. Jeg byter om at vi er ikke tøymen som skulle ha et år og framføre akkurst. At jeg må få det fra her, og vi som lurste, vi må få akkursbursur. Takk for at du har større kærlighet til dere. Jeg byter om at om dere inne her ikke har tid med her, så må du ta med her. Takk for alt i din navn. Amen. Hej. Ja, hej. Välkommen och till tid som inte har varit här och till tid som kom natter, välkommen. Jag har brukt för 4 folk i dag, eller kväll. Jag har 2, nej 2. Jag har brukt för Mike och Paul, eller kvar var Paul, Mike, ja, och Dorda och Sofia. Woo! Yeah. Så om det så ja, det är basically gentleman drunch så jag vill höra gentleman stola gentle och drunch. Ja? Så spela igång på ute på att nog så lätt. Du ska bara köra sticky notes av himparsen, ja? Så 2 kvar sticky notes att dörda eller vad ska du göra? Det bestämmer det. Det är väl. Men det där är slå eller slå vet jag. Det är så George. Att vi ja, just väl till för det och till för det. Så det som du ska göra du ska vara en här med och en här med. Ja? Och en här. Så det som du skulle göra du kan sticky notes och gå ner. Du börjar här, ta en sticky note. Favor här. Kom att ta en sticky note. Kör här. Ja? Ha? Jag kan hålla det. Ja. Och du ska vara här till 2 över masken. Nej, omvänt. Sorry, my bad. Just så är simpelt, ja? Så 10 här. Ja, jag vet inte vad. Okej, skilta. Kör vi på nu. Ja. Ska vi? Ja, okej. Så är det tikon. Så färdigt det är och lägga och prata om, ja? Latt. Så det måste kommunicera. Så vi ska ha maskerna nu. Så börjar spela. Kommer maskerna ner. Ja. Och jag glömde det, ja. Inte gick. Skulle bare komme i det. Det skulle vara kvar stickande. Ja, det kommer över efter. Ja. Och jag passar. Tid kunde ske där. Ja, typiskt det där. Här var det. Hade du gissat? Det är gott. Ja. Gå till något annars. Klass.
setter. Stett. 3, 2, 1. Du lever 8, 2, 3, 4. Og pott 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 30 minutter. Ja, jeg har bransjen her. Du kan säga? Nej. Silas? Ja. Hvilken bil heldte du Jesus er kors? Det var ikke kjørt. Ja, en Chrysler. Jeg vet. Ja. Ja, så nu är det låtsanger. Och så kommer Høgne Johansen att han har lagt om. Och även det Kajestu, det är den där vatten här. Ja. Så att nämna att det är bönnarrummet och reflektionsrummet en åt. Yes.
Så läs. Ja, nu är det, ja. Okej, det är väldigt gott. Visst det går. Så läs. Så även ikväll, hejt ikväll till kvärt gjørst du. Jeg ofte fengar meg just her åren, eller nekka som minner meg åren her. Hva gjør jeg? Og husk som Peter skriver til i første pensprøve, kapitel 4, han sier bare være orvetjen, sier han. Være orvetjen og etro til bønner. Så 3 punkter da. Være orvetjen, være etro til bønner. Orvetjen, etro og bi. Hva merker det? Jeg også må si 3 punkter i kveld. Hva merker det her? Han sier orvetjen, så merker at man hever et tydelig rett øyeblikk over alt som hender rundt om til. Så Peter sier, ansetter jeg til sarst, tydelig hva hender rundt om til. Onker er iversatt år her som at det er væren eller vætjen, eller orvetjen. Men å stått at du var veit i sjølvan, vi har egene vi hva hender runt om det är som att verset sippar till eller året sippar till. Vi är värren. Vi är värtjen. Det är som det Orgos tåsar och vaktar av muren som anser det byn. Han är alltid värtjen oavsett om futchen kommer inte. Han är alltid värtjen. Han är alltid värhalte. Orgos hejdrar med om alltid vara värtjen. Vi är värhalte oavsett vad sker. Jag också ofta måste dörren ner på inte. Vad som har sast. Känna fram nu. Ja, det är inte bra, men vad sker här? Så läs. Jag vet inte vad det gör i item, men så ser det också så sitter på. Det ständigt här. Det är livet, men det ständigt så ser alltid. Ja. Jag också tänker om det gör det också som åren. Vi orvetjen, eller vi värren. Till alltid av värhald för varje sig självan och synen mot åkörarna. Orgos lärer mig blir alltid orvetjen. Miss onka det fokuset. Det mest vanliga stövan jag kan komma som kristen till är akkurat allt gånger ordla väl. Ofta helt man allt gånger ordla väl så är allt ordla keja, men till det stick motsatta. Det allt gånger ordla väl. Det är alla grund till att kvilla och då vet vi kommer mal. Det ofta tar i vanten här. Man kan se det att osunt kan man säga onöktsämme. Nökt över stövlarna, men det är osunt nöktsämme. Man sväver i oss här. Överflån, eller så här tryckten här. Man varnas inte att vanten narskast. För många ungfolk räcker det att man 20 år gammal. Okej? Det tar räcka. Det kommer späckliga om armar med det så man isolerar vår man fettler fra Atlanten men ta börja då. Och man kollapsar. Paulus skriver att ta det sia fri och angevante. Det ser bara ända töjda men att det samma på enche. Ta det sia fri och angevante. Det tar det räcker. Det tar vandan era för. Vandan era. Det tar misse fokus. Det allt gånger väl, det tar jag missar fokus. Det tar jag blir vibration och jag blir veikar och är lätt att få ner. Det tar allt gånger ordentligt väl. Och det är här så stövn att samfunnet eller grunder. Det är här så stövn att stor krutchbrest och det tar ju allt gånger ordentligt väl om man missar fokus. Det tar vantiga för. Det tar jag sova. Jag lägger här som är en rockefan. Hånden upp. Ein rabbint, ja, nokker. Jeg kan just det rockefan. Kjørk. Rockefan. Ja. Hvordan jeg kjenner søvn om Rocky? Jeg kan kjenne søvn, da. Han vekser opp i slummen noen steder i USA, og han lærer naturlig å bokse av gøttene. Det er nøye for eviglivet. Og det tar man blir gåreisen, ja. Det som är kristna löven att du blir inte till några andliga vi ber uppleva hattnar och du vet och glädjena och frien uppleva god och allt så dejligt. Du lär dig såna av tog egentligen.
Du lærer mer utanför, som man säger, the comfort zone, här är leikar och här är ivi och frestningar och modgångt och målstöva. Det är här som vi växa. Det är här som vi välja lära. Det är här vi bonast. Det är här du lär att kämpa andalet. Det är här du lär att lyta Herran. Det är här du lär att ta rättar outgör. Det är här som du vill lära att uppleva god. Det är ständigt då. Och kanske också en gång, kanske det är för lätt att vara kristen än det. Det blir så dejligt att vara kristen där. Vi har så nekv, vi har ungdomsmöter och dräckamon och allt är verkligen dejligt. Men vi har ungar haft sån frafall som är det. Så kan jag skjera på det. Och det gör inte helt meningar. Men är det hemmen, det kostar att komma samman. Det är vant att komma samman. Det är vant att vara en kristen. Du måste kämpa för det. Du måste offra för det. Och väl är det att det tar det målstöva. Det tar omstående stryg och måltar. Det tar till varva i fokus. Att det faktum. Ta det målstöva omkring läge. Ta varva i fokus. Så kött som det här stäckar så mister fokus. Att det vandrar vet vi. Och då lär Orkos att han som vill leva godliga, han ver ätsökter. Han som lever godliga, här ver motgångt, men han varvar i sin fokus. Så inte flytta från målstöv och lying, frestning och iva. Att heva sig plåsen i livet. Det är det som skapar växter. Menning, framgång. Jakob säger ända glädje till att det kommer i allsins rönder och frestningar. Tack emot det glädje. Det tar goda vi att gärna till livet. Det tar det motgång. Ta händerna. Det tar det växer. Det tar det för häsen att du bröjter heimen. Motgång. Det här som växer ligger. Och livet. Det är samma naturliga. Det är efter människor där som har haft stora avvarskan av heimen. Det är ofta människor som har varit någon svåra löjningar. Det här där börjar och de måste välja har två mål att för nio vid löjningen målstövna att missa mot och täppa eller att resa sig och vänta här som målgången till seger. Det är samma antal i ästne. Det här som god virkar, det här som vi upplever motgång. Och Jakob säger att ta det kommer glädje. Kvui det goda vi gör ut här. Alltså ända mål säger Jakob är blå heilor och fullkommen så inte vantar och inte här till ända mål vet du. Det tog att löjning kommer. Det tog att uppleva målstöva. Eva trångter. För jag växer. Det är här du växer. Så, och det är många tendenser när det var er så sinter och väcker och klarar och full och allt forskjelligt du vet, men goda gåor. Hatt inte fokus i Bibeln. Jag vet det är väck och ländig och inte kan brukas till. Det ständer ju också ständig bardagen. Skjønner inte? Och jag kan stanna efter och därmed lever sikrande i Røddin. Hatt det som Orkots lærer. Jag ska sikra. Men det är vi andans kraft. Men jag ska sikra. Så mer bara dagen. Och det här som är växer. Look at the rocky efter. Onkel ser talentet John. Jeanette och Götting som boxer och tar han in och tränar upp och Rocky han blir bättre och bättre. Han blir väl känd. Populärer och en dag ska han boxa mot en som heter Apollo Creed som tar the champion worldwide. Det här är kamper. Och jag minns att sådana filmen det var 12 år gammal. Det var brutalt blå alla stjärnor i säpper här. Wow! Det var det. Det är så att här. Rocker vi järlagt. Knuste sånt. Och så många gånger träna att det sån film ända vet han vinner evig Creed. Och Creed missar heite, han missar viringarna, han missar respekt, han missar allt. Rocketekta. Och allt är gott. Han är vant i rock är nökter. Du vet han blir känd han vinner flera kampar. Du vet tar sig tilltök han är känd älskaver. Och han nökter. Och till glömde myndna av att det är Creed. Att det är Creed. Och nu rock blir känd men nu min rockstände tåsar götten till den här fjölden om Atlanten nu kommer andra mauer in i myndna. Det är så kommer slummen och till his foreign heter Clubber.
klapper en herrefyr. Ikke kjent. Ordentlig bokser. Og han får til Rocky og han sier, "You're a fake!" Han spittler han ut, han rakker han ner, rakker konan ner, Rocky blir svekker og tar en avkjøra. Nu skal han boksekamp, du vet, og fina greier. Men nå blir det å avvare Rocky. Rocky, du må ikke berge som måter. Klapper. Han sier, "Kvista, det champion, det mesteren?" Og vennen Rocky sier Rocky, klapper han for at gjøre det. Ja, men mesteren, det var stå en for, ja. Han klapper for å gjøre det. Men det bergast, og Rocky vil knuster sånt. Så brutalt det kan være. Så han får herifra nere i doste. En rævlig kjensla. Det er just det. Men så kommer kridater. Han sier, "Rocky, jeg vil gjerne takke det at visste jeg henne, vise det nok." Og han fer vi Rocky inn i et slummer som Rocky vokste opp inn i et boksklubben. Og det er primitivt. Det er masser av boksere fra gøtene av. Og da stander hitja og klapper stegar alt opp og stær etter man. Og Krit sier Rocky, hikk etter som mån, sier han, men hikk etter angelen. Hikk etter angelen. Sart angelen. Man ser egen, ja. Og så stær etter man og sier, at det er som vi kallar tiger eyes. Og ikke messa vi er så her. Men Rocky, en for heiet to hæs i egene. En for heiet to hæs i egene. En for heiet er hæs i egene. Det var Arne ble til hæs som 2 års nå. Ja, men Rocky, to her er hæs ene langer. Og grunnen nevner til, jeg minns sånne filmer når det er å være en 18 år gammel. Og det er bare tilvilt. Det er styrt hittet rockfilmen. Jeg satt hjemme ensam og sa filmen. Og klapper rakte dem. Er det mulig her? Andalia? Du vet, jeg var en av for i elden og ble aktiver, ordentlig vi. Kom nok så lengt. Og så er jeg andaliga nøkter. Og det som skjer til at jeg misser hans ene misser fokuset. Jeg er ikke langt orvetjen. Og til at det skjer, tar han alt komme inn i mitt liv. Jeg døm Bibelen til David. David konkur. Han har vunnet i Goliath, han er færre fra en sier til annan. Ja. Og han nøkter, han blir stor. Han som ræver landen. Og han sitter hjemme i Borg, og han sender herren i krutsch mot fudjanen, og han sitter hjemme, han er nøkter. Skjønner. Og det tar man en veiker. Og så får jeg på tætje, etter notten han får på tætje, og han stender tætje, da ser han en kvinne som beger seg. Og så nere i bøyene. Og heldre enn at eier i atter, og bakke atter, og for rundt atter, så veler han stand her og hitja. Du har alltid et vel. Du har alltid et vel. Veler hitja. Og da han vil drive vi, og han teker kona til sønnes kvinner som er gifte i forviden. Hun vil i vatten, og han drep mannen kjane for at fjallet iver ildkjørna. Og det er rævda fylkjørshettene for David. Hans liv, hans familie, og for tjona som helt. Sint til alltid av leinger. Men hver byrja etter her? Byrja det tæsjen kanskje? Da han sa seg kvinna.
det började av Aaron. Här David har mist fokuset. Ja, det gick väl. Det gick tøyen, han blev stor. Han miste fokuset. Han var ikke langt orvætjen. Det her det börjar dit. Det er misser fokus. At det gonger nere bak. Det tog orkus lærer atter og atter. Var var et fokuset? Vi er orvætjen. Vi er alltid orvætjen. Nästa år vi er troer. Så vi er orvætjen, det er her ene vi kan skje rundt om det. Vi er orvætjen. Jeg var tydelig iverblikk, og at lavantar. Næste år her er troer. Bætskriver vi er troer. Hva mest? Til meg vi måtte sinne at ikke lov noen inn som gjør meg i ørvite. Og til her gjør vi er lus at gjør oss fotler, det er til mynden han brukar her. Det var jeg gjør oss fotler, ta med seg temarhalt. Så vi er orvætjen, men at to varveiter et sinne her du hever temarhalte iver ødland. Er sinne ikke klart, så vil du arvete, så mister fokuset. Vi vet av oss ned, ta en i drutjen, ta rekka vannlokk, skjønheit. Til at man drutjen en stor rikve, hva sier man, ganske flest av vannlokkene henta, til at man har fått tøkner henta. Da man er fotler at utroskapet kommer i kjønnaband, og det er kjønnaband i fyrsår. De fleste før. Da man er fotler at man gjør seg til en person uten at man vil hva kan man gjør. Da man er fotler at man gjør ting som man enkrar. Da man ganger fotler at man spiller ved helsten til oss, skjønner jeg? Så mynden er god, som Peter brukar. Hvis jeg gjør dette andalige, så skal jeg meg sjå en andalige. Så han faktisk sier han ans etter hvert du løyver inn. Så du varveider temarhalte av deg selv. Og stendig orgels varveid sinne fram, eller hjertet fram om alt, ur tøygang og løyver jo. Da mitt sinne blir avvarska, så avvarska det alt mitt løyv. Alla mine gjerer. Tøy er ofta Bibelen, han lyser, og myntar en tjå, eller en bøy, eller samfunnet, som er via fettla via en person som er fotler. Ja, det tar fattelig kjemer. Nu snakker om andaligen. Jeg missa andaligen temer i seg selv. Nu hvor jeg sier tøytning, det tror jeg at jeg verger det. Jeg var orvætjer, jeg tror det er verget det fra fall. Og jeg sier det så leis at det er nøyot for å oppleve god, for å være rettere kås. Vi lever sikrande at tekna en sirkel rundt om seg sjølvan og ansetter alt det som er innenfor den sirkelen er ok vi er gode. At det er nøyet å gjøre. At det er hukkborne her til alle tøyer. Men så andre årsøk eisen for det skal være. Jeg tror og orvætjen. Han sier vi er orvætjen og jeg tror til bøner. Til bøner. Hva mest det? Bøn er ikke bare ord som er slanget ut. Det er ikke bare vene. Bøn sier bare til mot daglig samfla vi god. Her er kommet kjenne god, her er tåse vi god. Men til nøye det var orvætjen, og jeg tror han er veldig kan til. Så at han legger en grunnvart for mot samfla vi god. Da er orvætjen, og da er jeg tror. Ja. Og nå Evangeliska vet her, hva gjør de? Og når han nevnte Rocky. Rocky er noe som det sånne filmen her også sier. Hva er det vi er i? Hva er det vel? Er alt så vel? Kanskje det er vel, men er det og her ser leiene? Men sånn så var det andre ikke løvene som jeg som rakte meg senter. Og det var akkurat her, det er bønnen. Det er bønnen løv kommer. Og jeg har en lenge så, min løv er nekker hendingar. Jeg kan si på til. Jeg spører her. At det mest ekstreme hendingar jeg har haft med løv, det kommer til søkjarene, bia. Det er også om myskroljøs. Myskroljøs.
undergåa. Det var en ferie i Asia. Jeg var ved inn i en øyemarskarboi, det var møter. Og Bergen tåser om en boi her som trona Satan ser, ikke sant? Dette var en såre boier. Vi har kort inn i boien, vi kort inn i mine bussen, og leiper en liten dronker for bussen. Han faktisk stekker okkom. Liten dronker. Og vi letja beina mest til disse dronkeren i Rivalest besetter en liten land. Vi tog så skulle stekka bilen. Jeg er sikker på det. Sjåføren, en dansker som heter Røddin, han er ikke bare kører over. Dronkeren misser tætja bilen. Vi kører så mot boinen, og vi må stikke utenfor boinen, det er ikke vært inn i boinen. Da jeg kommer til boinen, da kommer det her etter oss. Nu är det inte i en fysisk form. Men jag kommer i rocken och det är så önt och det är så tungt och det är så vämlande. Vi stannar bara här. Jag minns alla var bara på den maten. Jag minns då jag fick anta. Rune där som kände frykt. Han kom ut och min vi må väcka från. Det var känslan. Vi gjorde en cirkel, vi tog hånden av kornøren, og vi bo. Og til løt, jeg minnes bare, det er bare en jeg opplevde her på denne maten, at det er ikke som at ljøse myrsker bare krasja oss sammen, og ljøse måtte, eller myrsker måtte vidja. Det var frier. Og jeg sier, wow, hva hendte jeg beint? Hva hendte jeg beint? Og jeg hadde et møte i boinen, og det var interessant, det var en sank i boinen, andre vekker, bare gulv, så vi faktisk var utenfor. Og vi begynte møte klan 5 om kveldet, det var først et bedre bønnemøte i 2 timer. Og her kommer en liten jenta, hun er en skjer gammel. Det er henne som er minnestortland, hun kommer møte, setter seg framalega, anstålere, bare på tepper, setter seg her, folder hendene, så fyrer en gang, skjer gammel. Vi hører bare til, på lengre avstand. Hon blir intenst. Hon skjer gammel, hon vånar bia. Hon vet hva det er. Jeg husker bare, jeg ångar seg sånne før. Hvordan jeg skjer gammel, kommer lakkere bønnermøter. Bli intenst. Hon fløyde jo kursåene. Det gikk halv tøyme, hon satt enn der. I halv tøyme. Jag också det sikkert tog att bojen här för pester vid Anton och det trona Satans också i ta. Men så rakta med sätten. Det också är det att han bojen här. Jag också i sjön det som bojen så du vet. Han så neck vi valde Satans här måste vilja söka Gud. Du måste vilja känna Gud. Du måste vilja bruka tusen Gud. Du måste vilja lära be, kärnhet. Och tanken rakt med sätten att det är inte verkligen. Det lyckas att förpesta här i förrjön. Så det var jag en liten bojen här i Pakistan. Det ser bara övrigt ut här. Men vi är inte tryggare. Du är inte tryggare än han den lilla gentan här. Du är inte tryggare. Du är minst lika stor och vanta. Jag missar fokus. Jag missar temarhalt. Jag fettlar frashting. Jag fettlar för avvarskan. Att vara vittlejter. Att jag skriver outgörs. Att leva i forstöjande. Att låta andra få valda det. Att slukta andaliga. Inte fyrirtjöva. Att glömma rötja till bönalöv och till andra löv och till bibelläsna. Att jag blir värslig. Jag blir progressiv. Du är det minst lika stor och vanta. Det ser bara övrigt ut. Men det lyckas nej för att jag söker Herren. Som han den gentan gjort. Jag upplevde sätten i att ta i England. Vi var arbetat OM i England. Jag ska inte kötta av nu. Det var 15. Vi skulle evangelisera en asiatisk boiling i Birmingham. I våra förra vecka som kallas Bradford, massor av muslimer och hinton och så vidare. Och till oss vi tjackas ju muslimer, det är som gör det vanliga. Och en av det mötte vi en muslimsk drönchen. Det är 12 år gamla hemma och göttene. Och det här blir tjackas i åkken. Om det är trygg. Och jag minns, en som minns att det är en dronken säger med, han säger, minns lätt ju.
sier han, til kristne. Og i morgen er han til å sveve klant 6 om morgenen. Da er jeg langt oppe i bi i 20 minutter. Jeg teller var gammel. Og jeg minns hvordan jeg rakte meg. Passar. Han er gos i røkta sutt. Religiøsa liv. Så vi får til vi skulle ha tjekk ved en dame, en hindu-dame, en sånn ordentlig religiøsa dame, som bjøkene tjekkast. For innan vant, det var jeg og en som har kallet Rick Kuhn, vi ble arbeidet sammen, og jeg minns det stand her, hun er en sånn hantel, det lukter av røyelse, hun er avgått og alt mulig, hun tilberedt eggjer, hun er mindre enn eggjer. Vi tok seg beina ved hun biler friken egg, det var en problem også videre. Hun byrjar, og det første spørninger, hun sier, hun er eldre, hun sier, boys, how long do you pray every day? Hvor langt you be det kvann det? Hvor langt you be det kvann det? Så jeg skal se vi det blir 5 minutter om morgenen, 5 minutter åren for ut i mission, og så kanskje kveld i 5 minutter. Skal se det vi igjen, i takt det bare. Og så det var 20 siden, ta bæ i 1 time om dagen. Så jeg sa, kvart? Det var hent du. Og da så ble jeg sånn eldre 25 år, så sa jeg, jeg klarer 1 time, så klarer jeg 2 timer. Så jeg blir 2 timer dagen til jeg kommer. Så ble jeg sånn eldre, jeg 2, så klarer jeg 3. Vi stod bare for å komme ned lamma her, i oss nere Rick. Og sier man, nå er vi avgjørst siste årene, jeg får bli 4 timer en dag. Og jeg minns bare vi hadde bøklet med vi åkken. Vi pakkar bara sammen, så de ikke pakkar sammen, stung bare av. Det er alt jeg kunne gjøre. Det også jeg ikke, du vet, hver jeg følte meg så, jeg skammer meg så nekk ved meg selv. Og jeg sier, jeg måtte huske på det sett i atter. Om jeg ikke røkte mitt andel av liv, så kører jeg tomer. Så kører jeg tomer. Peter, han er 4 punkter i første persbrev. Han enda vi er sånn her. Jeg skal ikke lese alle versene, bare nevne punktene opp. Punkter som har kolossal en tøytning for akkurat kristne liv. Så jeg kan være årvætjen. Så jeg kan varbeide samfunnet ved god daglig, og det må jeg gjøre daglig. Men han sier, han tar seg først etter 4 persbrev 5, han sier, han tar seg om å være god til undergiven. God til undergiven. At jeg kommer til punktet, heit i vendepunktet, at jeg kommer til punktet med løyve, til vendepunktet at jeg tår å gjøre god alt mot løyv. Jeg tror jeg bodger meg for god. Jesus sier det eisen, han sier søk først rydde gods, og hans rettvise, så skal god være rest, sier han. Men når han hokser om penger og arbeid og utbygging og alt annet, søk rydde gods først. Sett han først. Setter han først, så ordner han resten. At det er risikabelt. Han kan gjøre hva som helst. Men det første må jeg løyve, det som mest tøytning er at jeg tror at bodgen for god sier, mitt løyve er tøyt løyve. Her er mitt løyve. Hvor er kroker om løyve er tøyt? Alt om løyve er tøyt. Så spør jeg det. Han sier, jeg må ikke tøy under veldig hånd gods. Hva er det? Så god kan sette meg høyt. Og da god setter meg høyt, hva skjer så? Det er hans verk. Det er ikke rocky at jeg er ferdig nyratt. Hvis jeg bodger meg for god, hvis jeg er ferdig duster for god, så litt god meg høyt. Det er vendepunkt. Det neste vendepunktet er, han sier her, han sier, kast alle sorgtikker av han. Ofta vet jeg lyser på møten, det var et førstokken, men det er faktisk parst av prosessen her. Da jeg har bakt meg for god, da jeg har bakt meg for i hånden, tostan er klar i hatta. Tostan er klar i å kaste alle mine byrer, alle mine sorg, alle lortene løvene av god. Tostan er kannet til. Ja? Det er parst av prosessene. Vi ber ødel på bagasjen, det er ikke nøyt. Vi ber ødel på ting. Ødel sommål. Ikke for jeg har bøkt meg for god og gjør meg liv. Tostan er kannet til. God, her er
allt det som stagnerar mig, hindrar mig. Han skriver brev och han säger let you out of allt det som tinker och syndna, säger han, och rens så skaje. Liv så sikrant. Att det passar processen. Så säger han, very etro, det är en kväll. Very etro. Jag har bakt mig för gott, det är kommit till vändpunkt, jag har bakt mig för gott. Jag har bräck allt, alla mina sorg, alla mina bagage och allt, och han tostar kan i huxa klart. Tostar i klarhet här. Jag huxa klart. Jag sucha klart, du känner inte? Tostar i klarhet över tror. Okej? Som är så viktigt. Som är så viktigt. Men tostar i klarhet över tror. Andaliga årvätchen. Det sista så till vätche. Där är tro vätche, det nästa vätche. Ta är troer, ta är årvätchen. Det sista punkten till vers. Lucho, då som djävulen standen emot. Ta stand det. Ta stand det. Så ska händer det, inte? Jag må komma till en vändpunkt. Jag tror att bodjan för gode. Kvui, så kan bläcka allt. Och god. Alla bagagerna så kvui, så kan vara etrover. Så jag kan ha ett andliga klarsinne. Kvui, så kan vara vätchen, orvätchen. Kvui, så jag kan stanta. Så jag kan stanta. Det är en tillkomst. Ja? Och det bästa att börja på ena vägen. Okej? Det bästa att börja på ena vägen. Jag tar som folk som börjar på att det är 4 år gammal. Det är miss familjerna. Det är miss bötterna. Det är miss märkan. Det är bättre inte upp. Det bästa att börja på att här på ena vägen. Detta är vigeskifte. Kanske ger det här till de stora händelserna till liv att du detta är vigeskifte budgetet för god. Du säger god, allt mitt liv är tøyt. Er tøyt. Så tillgång kan börja. Så god jag kan börja att köra allt åt. Så god så jag kan vara edroer. Så god så jag kan vara vätchen. Så god att jag kan vara standant. Jag kan vara standant. Jag kan vara sikrant. Okej? Så hade jag sig amen här. Jag är alltid färdig av tøyna. Så, det är ett god sikning. Och god sikning sitt år och kunna enstaka. Amen. Jag kan rocka veckor. Så läs. Ja, tusen takk for Jøkne. Og var som bådskaper og rannsakende. Ja, jeg vil si at det er alle gottast å si at det er vøygløy om okkara at vi virkelig veks andalige. Det er så avhørst til at tar vi blir stolt, så glemmer vi god. Så kjør vi ikke god, så har vi ikke bruk for god. Men til tar vi har det tungt. Og ikke klarer det jo selv her som vi klarer det gode. Det er god som klarer det. Og må vi færre til god vi ødlån. Og øyne tar det gang godt. Så kjør vi bare more hvordan fantastiske god det er. Og jeg vil ikke at jeg kan, hvis nå du sitter og ikke hever til forhold vi gode. Ja, så vil jeg ikke at dette skal være et vendepunkt. Og bare, som vi alltid synes, eller jeg har også om den eksosjonen at jeg vil synes til en bønn til god, og det er ofte vi synes jeg gjør alt. Jeg vil gjøre alt. Og det kan virke ikke slitt, men det kan nesten være en rævlig god
edjan og som man gjør mot ja, til at vilja det. Så vi synes ikke er men Kristus er mer, og Herre virkelig år, og la det være fra hjertet. En gava stor, og Jesus er given. Ta himmel gav, ta størsta givet er. Han er min glädje, rättvise och frihet. Min kärlek, han frälser sanda ber. Och i kärlek muy vänner reina Jesus. Att muy liv honom geva vi. Där är himmelsk och kars, är vi på
andan kommer. Och ja, det ska det fantastiskt att kunna ha Kristus och i åkken. Att vara fyllt i andan, alltså att han dör ju för åkna krossen, för sin jobba, så vi kunde och vi att ta som herre och välja han och i ödlom, så var vi fyllt i honom. Och det är det bästa. Det kan inte lysas hur skott det är. Ja. Ska jag bara säga det sen. Yes, tusen takk for det. Nu är den här förra lötan komna ända. Och jag bara säger tusen tack för att som kommer i det. Kvöld. Och så lukka ända i bön. Ska gå ut. Tack för det enda gå ut. Tack för att vi kunde mötas här i Betesda. Tack för att vi kunde lusta ut i norr och höra högna till alla. Och jag vet inte för förfyllt och ingen vi är utsagt till för en gå ut. Så tack för allt som jag har här och fyra öga för att kunna tonläggaren gå ut. Och vi ser allt folk som kommer i kväll. Till en höjda namn. Amen. Kväll är slut än. Woo! Nästa lötan, hon börjar klockan 22, som är en liten timme, minne kanske. Och sånne är solosanger, drama, vittnesbordar och låsånger. Dräckamor är nu, och han är trappna ute i gången, av single veckor, och så får man upp här, och så till högre, och alla hårarna i Trandavin är dräckamor. Så som han löter, och Ono släpps inte från henne.